Hej. Jag är jättelycklig. Jätteglad. Det är så här. Nej. Det går inte att klistra på glädje. Det går inte att vara låtsas lycklig och låtsas kristen. Låtsas lycklig. Att klistra på glädje. Att klistra på ett helande, en frälsning, en känsla, det här är bara fake. Det här är ett fejkat liv som Jesus har kommit för att befria oss från. Så allt fake, allt religiöst trams, skippa det. Glädjen kommer inifrån. Fröjd i Herren är din starkhet. Jesus pratar så här, att den som tror på mig, hos hans innersta, ska strömmar av levande vatten flyta fram. Och när Jesus möter en kvinna som är ensam och olycklig och söker hjälp, så säger han så här: i dig ska det bli en källa som springer fram, flödar fram med evigt liv. Och allt det här som vi sätter på av våra goda gärningar och våra religiösa övningar och vårt låtsas, det är ingenting att ha. Låt Jesus få träffa rakt i ditt hjärta med sin glädje, med sin kraft. Guds rike består av glädje i den helige ande, fröjd i Herren din starkhet. Detta har jag talat till er, Jesus, för att min glädje ska vara i er och er glädje blir fullkomlig. Så säger Jesus. Så skippa den här make-upen som bara förstör dig. Det finns många som försöker sätta på det en massa etiketter och massa så här låtsas glädjesystem och du ska vara sån och sån och dit och du ska vara. Nu är du bra. Är du glad nu då? Är du glad nu då? Nej. Som jag redan sa, skippa sånt och låt Jesus få ta tag i ditt hjärta. Han vill ge dig riktig glädje, riktig frälsning, riktigt äkta liv. Innersta, ur det innersta ska det strömma levande vatten. Och nu är vi inne på ett viktigt, viktigt ämne, och det är den helige ande. Du kanske var kristen länge och har gått till kyrkan och gått till skriftskola, allt det här, och du är som kristen som alla andra, inte du sämre än någon annan. Men den helige ande, du behöver Guds kraft, den helige ande. Och det är ingenting som du sätter på dig, utan någonting som kommer inifrån. Så kom till Jesus och låt hans liv få bubbla fram. Som en limonadflaska. Ska kom flaskan, öppna korken och bara sprutar ut. Låt det få klotta lite, låt det få kladda lite. Var inte rädd för den helige ande som bubblar fram inom dig. Så be efter mig. Kom helige ande. Rör mitt hjärta. Herre, hjälp mig. Kom helige ande. Rör mitt hjärta. Fyll mig och kom med din glädje. Tack Jesus. Amen. Amen.